Så här såg den ut. Första RECCO-detektorn. De skapades för 40 år sedan. Totalt vägde den 20 kilo. Sen dess har vi kommit rätt långt. Nu är det nere på 900 gram och en handhållen. Väldigt lätt att använda. Idén till RECCO-systemet föddes ur en tragisk lavinolycka i Åre 1973. Där RECCOs grundare Magnus Granhed deltog i räddningsarbetet. Hans frustration av att inte kunna hitta personen under snöytan ledde fram till ett forskningsprojekt på KTH som efter flera år ledde fram till RECCO-systemet som vi har idag. Kortfattat kan man säga att RECCO-systemet är ett tvådelat radarsystem där vi har detektorer som skickar ut en signal som sedan reflekteras av våra RECCO-reflektorer som sitter i outdoor-produkter. Fram till 2016 så var RECCO-systemet enbart ett lavinräddningssystem. Men sedan lanserar vi den här helikopterburna detektorn som är mycket, mycket kraftfullare, bygger på samma teknik och gör att vi kan söka av stora ytor på kort tid. Och bredda därmed RECCO-systemets användningsområde att passa alla aktiviteter året om. Den här breddningen har inneburit för oss på utvecklingssidan att vi behövt lägga mycket fokus på att utveckla nya reflektorer för nya användningsområden. Exempelvis för skor. Och här har ju stor utmaning varit att lösa hållfastheten för det är enorma påfrestningar under en livstid av en sko. Parallellt med framtagandet av dessa nya reflektorer så har vi utökat vår testverksamhet enormt de senaste åren. När det gäller hållfasthet och våra omfattande räckviddstester så lägger vi ner stora resurser på att testa både i labb och i fält med helikopter. Men just nu så är vårt stora fokus sustainability där vi experimenterar med olika material för våra reflektorer som är så bra som möjligt för miljön.